Sluta då. Fattar du eller? Filmar du? Filmar du? Filmar du? Solar du? Fan, ögonen. Filmar du, filmar du, Empa, vi ska ner och dra en strandhora nu. Ska du med? Nej. Hur fan kastar du med ögonen? Men sluta då, jävla fittjävel. Alltså, fattar du? Nej, nej, det går nu. Fattar du trö på något jag har sett, eller? Ja. Ja. Mm. Filma mig. Yes. Nu fattar du inte att du sprutar äck i ögonen, jävla fittor.